det här sättet är nytt ovanligt? Jag verkligen ställde den frågan själv också. Är det här vanligt och nej, det är inte vanligt. Mona Sahlin la ner mycket energi på att värva sin före detta livvakt till kommittén mot våldsbejakande extremism. Alliansregeringen sa nej och när det sedan blev regeringsskifte vände hon sig till kulturdepartementet som sa ja. Den 27 januari 2015 ringde hon till polisledningen i Stockholm och bad om att livvakten, som då jobbade som polisinspektör, skulle få tjänstledigt. Det finns inget dokumenterat. Däremot så är minnesbilden följande. Att Mona Sahlin hade personligen av sig till oss. Hon frågade om hon då kunde få den här personen, att han kunde få tjänstledigt. Eller, uppfattningen här var att hon ville ha honom på bara några dagar, alltså dagars varsel. Mona Sahlin ville att livvakten skulle börja jobba genast som säkerhetssamordnare i kommittén. Hon pratade med ställföreträdande polismästaren Ulf Johansson sekreterare och biträdande polischefen Pia Schunnesson sekreterare. Då överlämnade vi ärendet till HR hos oss och till dels för HR för att hantera själva tjänstledigheten. Och i samma veva så överlämnades det också till rätts för det är de som beslutar om bisysslor. Och beslutet tog snabbt. Polisinspektören fick tjänstledigt dagen efter den 28 januari 2015. Den före detta livvakten och polisinspektören skrev i sin ansökan att tjänstledigheten handlade om en bisyssla att arbeta som säkerhetssamordnare på demokratiutredningen på kulturdepartementet. Ni har inte varit med om att någon ringer så här direkt till sekreterarna och söker att få en person ut så här snabbt från tjänstledighet då? Det har ni inte varit med om tidigare, eller? Ja, inte att en person, alltså inte i Mona Sahlins ställning ringer. Vi har ju en del utbyte med departementet, alltså justitiedepartementet. Vi har ju stabsarbete och så ibland. Och då är det så att man hör departementen av sig och vill ha vissa personers tjänster och så. Men att det här sättet är nytt ovanligt.